Måndag och ett nytt avsnitt av Nyhetsronden. I förra veckan uppdagades det att en licensinnehavare 17 år gammal kört travlopp den här sidan årsskiftet trots att det är förbjudet enligt ny lagstiftning. Det berodde på den mänskliga faktorn, säger förbundets sportchef Peter Johansson, som också meddelar att sportsystemet nu uppdaterats så att det inte ska kunna inträffa igen. Spelinspektionen har informerats av spelbolaget ATG men inte kommit med något yttrande ännu. Sedan 2014 delas Remy Nilssons pris ut. Den före detta ATG-vd:n ger priset till någon som är nyskapande och gör travsporten mer folklig. I år gick priset till Eskilstunas marknadschef Stefan Eriksson. Ja, pris delades det ut mycket av i helgen då det var digital hästgala. Hail Mary blev årets häst samt årets fyraåring. Fullständiga resultatlistor från galan hittar ni på travronden.se. Där hittar ni också ett avsnitt av Travronden Debatt där bland annat Svante Båt och Rejo Liljendahl diskuterar barfotafrågan. Borde det vara ett skotvång på treåriga hästar eller inte? Från och med i lördag så krävs ett 48 timmar färskt negativt coronatest för att komma in i Sverige. Det är regeringen som har beslutat det. Vilket skulle kunna medföra att det blir färre gäster från utlandet i travloppen framöver. Framåt i veckan på lördag så avgörs V75 Champions där nästan de 15 segerrikaste kuskarna på V75-spelet under fjolåret gör upp. Det är vissa som inte får vara med eller har tackat nej. Det innebär att de 7 avdelningarna innehåller 15 hästar samtliga. Lurig V75-kupong på lördag alltså.